9,2% av rösterna, vilket motsvarar 43 poäng, går till melodi nummer 7. 43 poäng från Jocke och Petrus i till melodi nummer 3. 10 poäng från Blivit av Alcazar! Det är sådana två bidraget som återstår. Mycket spännande. Det är bidraget som fått näst flest röster och erfarenheter. 23,8% av rösterna. Vilket motsvarar 113 poäng. Det är melodi nummer 10. Just nu i ledning har vi Eurovision. Räcker poängen som är kvar för att Sanna Nielsen ska gå från dig innan? Ja! 25,8% av rösterna, vilket innebär 120.